Har ni börjat rekord eller? Jag gör det nu, jag har gjort det redan. Tjena, där är Swedak och Bitan och Pei. Ja, jag kör igen, jag. Och en burk Hustler. Ja, det var Peje med 94 bitar och Swedak och en halv flaska cola och x antal hasslor. Tryck inte på F nu direkt. För fan ingen. Jag trodde det var dörr. Vem springer till vem har vänta, det ringer. Vad är det? Vem tar bankchefen? Oh, vi får inte gå närmare vakter. Där står han och tittar på mig. Ja. Men vem tar bankchefen? Jag vet inte. Vad fan är det som ringer? Nej, det är inte här. För en gångs skull. You may see you gang this close. Fan. Är det någon som ringer i fucking... Jag hatar när folk ringer. Det är därför jag inte lägger till folk på Steam. För de ringer mitt när man gör gameplay och så. Jag vet. Jag går upp i alla fall. Jag hittar inte den här bankgubben. Är det någon som är uppe eller? Bitan är där uppe och... Ja, men då skiter jag och går upp. Då är jag där vi ska borra sen. Ja, jag sitter här och läser lite tidning. Och vad är bankgubben då? Jag vet inte. Jag sätter mig ner. Varför kan jag inte sitta ner? Jag vill sitta här. Nu ska vi se. Jag har en vakt. Jag heter Moröjder. Var är Peje? Har du alltså, någon... vi ska råna den banken och ni bara, jag går och sätter mig här. Fan, vad många... jag har väldigt mycket... Jesus, vad mycket vakter det är här nere. Jag står i lobbyn. Jag vet inte alls var jag ska ställa mig, typ. Ställ dig typ där jag står och så gör dig redo och knappa en vakt. Jag ska bara försöka gå förbi. Det är det du där. Någon borde ställa sig vid bankdirektören och ta Bitan, ja, men han vad fan är han då? Han brukar vara där uppe, men det kommer nog sen. Nej, ska jag ta han först? Ska vi dra igång? Först tar vi vakt. Ska vi dra igång? Jag kan ta tre här. Var är Peje? Jag är klar. Jag har en jävla massa vakter. Vem är det som är där? Det är där. Här är jättemånga vakter här, så att jag rusar in i samma rum som Benny när vi drar igång. Det är vilket rum är han i då? I lobbyn. Vi bara skjuter folk och sen gör vi vad det står där uppe. Tjat om det ska göra. Men där står, jag går lite upp på ovanvåningen då. Eftersom jag är sämst på att sikta och skjuta så kan jag leta efter. Man tar den vakten som står där uppe precis. Yep. Ställ bakom han och så säger du till innan du trycker. Självklart. Är ni redo? Ja. Japp. Kör vi 3, 2, 1. Okej, let's roll. Ska man skjuta kameran också? Jag vet inte. Ja, skjut dem. Ta vakterna först och sen kameran. Men skjut dem i. Fan, det laggar till här. Det finns en kamera här. Ta några hostages här. Jag vet inte fan vad man gör. Du går fram till dem och trycker F och sen... Okej, jag hittar fan inga... Okej, kamera nere. Jag har fler. Jag tror jag fick en kamera eller något, jag vet inte. Fan, vet jag vem som är bankchef här, jäveln? Jävlar, vad det laggar här. Vad fan händer eller? Oh, jävlar, förstår han där inne? Jag tror svin. Jag vet inte om det här är banktypen. Är detta bankchefen? Jag vet inte vem som är. Här är en som lyser. Ja, det är nog han bankgubben. Ja, vad fan gör jag när jag hittat honom? Trycker på F. Håll in F. Jag tar den. Men nu knyter jag hans händer. Ja, bra. Vet du var du ska sen eller? Vi ska gå till drillen här. Jag följer efter Benny. Nej, du ska hämta borren. Okej, och nu ska vi in här. Jävlar vad mitt... Leta kameror så länge. Jag har borr. Börja borra. Var är den? Rest of the format. Uff, jävlar. Någon skjuter. Och sen, jag tog en kamera bara. Jaha, okej. Okay. Jag är redan vid borrområdet. Nu kommer det polisen. Japp, jag hör polisen också. Där är en kamera. Nej, vad fan skjuter? Vad det laggar eller? Nu byter jag vapen. Eftersom polisen redan är här.
kan jag börja drilla här nu? Dumma jävla polis som hoppar framför mina skott. Kom och drilla, Benny. Vi står här. Ja, men ni gör det så. Lämna inte det då. Du har drillen. Är det jag som har drillen? Ja. Ja, men gå till lobbyn och döda dem. Nej, kom hit till borrområdet. Det är hit vi det här vi ska vara, nämligen. Och... Fan, vad jag är dålig på att sitta. Jag står... Gå till lobbyn och döda polisen. Ja, det, jag ser jävla dålig på att sitta. Jag måste hitta ett lägre skrivbordet. Lägre skrivbordet, jag kan inte ens snacka. Fan, vad det... Vad fan händer, eller? Det är snipers. Åh, jävlar. Jag hör en helikopter, då är det farligt som fan att stå här. Jävlar! Den skjuter. Nu är vi i lobbyn. Satan, är här. Någon ska gå på ta datorn. Är någon som vet vart den är eller? Ja, annars kan jag göra det. Jävlar! Jag går upp och tar datorn. Nej, Benny stack. Jag är redan där typ. Okej, då är jag kvar där nere. Backa! Upp. Nej! Lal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 a! Här var det ingen. Du är inte! Nej, vad fan, det är en till annanstans. Jag håller på att delete mig. Jävlar, är någon som behöver ammo så säg till. Inte än, men snart. Ja, så säg till. Jag står och fegar alltså in i helvete. Ja, nu är den borta. Ja, jag fick reputation level 1. Wow. Damage increase, tror jag det stod. Vad fan? Så man blir alltså bättre när man... Ja. Mer du har kört, ja. Fan då. Wow! 156. Vänta, vad fan har jag... Så ladda om hela jävla tiden. Jag vet. Alltså jag är så dålig på sikta så att synd om mig själv. Se till att du har ammo hela jävla tiden. Åh jäklar, det kommer verkligen många gubbar här ute. Åh fan. Kan man råka skjuta på varandra? Ja, oh, tror jag. Då kanske jag inte ska stå där jag stod. Low ammo redan. Det är helt otroligt alltså. Är någon som behöver borren och dött igen? Vad fan, jag tar den. Jag tar borren. Okej. Okay. Jag tar den. Okej. Okay. Åh, helikopterjävel eller någonting. Du har en sniper på en pejl. Du har en sniper i luften. Så, jag slänger ut väsken. Så. Släng ut en väska. Någon som behöver ammo eller? Vad fan har du lärt dig sådant? Hur mycket har du spelat? Det är andra gången jag kör spelet. Är det någon som behöver ammo eller? Jag tar ammo snart. Jag sköt av hans mössa. Gå fram till väskan och ta ammo. Om ni behöver det. Jag har också ammo. Ammovaxväska som jag kan ta. Magnus också det. Åh, kul. Jag vet inte hur man slänger ut den, men... Nej, det är bara att gå fram och hålla inne. Nej, men hur slänger ut en väska? Nej, det kan inte du. Du har inte kört tillräckligt. Tack för den. Ja, vad är det vi väntar på? Är drillen? Ja. Ja, jag gjorde det. fuck. Helikopter ovanför oss. Skit i den. Ja, men det brukar sitta snipers. Fan, och borgar är väl dött igen? Låt mig denna gången. Eftersom jag är sämst. Det är gubbar efter. Helvete, jag dog! Oh, jävlar, där uppe! Fan, gubbar överallt! Kamikaze! Fan är de? De är överallt! Pappa, hjälp dig. Eller, finns det hjälp åt dig? Där! Ta den där. F. Ducken. Ducken.
Ja, men hukar dig så du inte blir träffad. Det skjut ner dem istället. Så. Ah, mina fingrar. Jag har fortfarande ont i arslet. Jag har suttit alldeles för mycket vid datorn. Jag har inte suttit här någonting idag. Det känns. Du går för den jävla borren, eller? Jag har startat den igen. Du kommer ner för dagen. Jag såg det. Det är en minut kvar. Wow, jag kan återkomma den här från nu. Åh, varför skjuter jag? Varför skjuter jag? Jag tror det är någon som tasar mig. Jag tog den. Jävlar, jag behöver skjuta ett hejvilt. Det har jag inte hunnit bli innan. Ja, de kommer från taket också, fast ni plockar dem efterhand och bara. Jag kan ju säga att jag är klart sämst här inne nu, men jag har några jävulska problem med mina händer just nu. Jag springer in i Walton. Åh, satan, det är en massa folk här inne ju. Ja. Har vi inga handgranater och sånt? Skit, fan. Nej, fy fan, kommer de också? Helvete, vad det här går skit, eller? Ja, bra Benny. Satan, vad det är många där borta. Fan! Ja. Vadå? Kan vi reviva dig på något sätt, eller? Ja. Nej, jag försöker skjuta den för. Nej, vänta. Chains är på väg till dig. Helvetes skit, då. Gå inte in i det där rummet. För att... Hjälp, hej, vad fan. Ja, men han Chains sprang dit. Nej, men han är nere också. Fan! Varför är ni här borta? Men vad fan, ni kommer ju dö. Det är asmånga gubbar där ju. Fan, jag dog. Jag får vänta 2,5 minut. Vad fan har på sig? Vad fan, jävla UFO! Första gången jag dör, jävla skit. Fan, vad dålig jag är. Vad fan! Ingen aning vad jag siktar på. Honom. Ja, ni får klara er 2 minuter till. Jävlar! Ja. Jag fan, nu blir jag level 2. Det gick ju relativt snabbt. Nu fick jag money bag. Gott! När kan vi gå in i det här rummet? Benny. Vad? När kan vi gå in i det där melt the floor? När kan jag gå in där? När som helst. Nej, du sa gå inte in där, sa du. När elden har försvunnit, när du har gjort hård i golvet. Okej. Okay. Jag tar ett bra tag. Det kommer gubbar typ överallt. Jävlar, ja. I don't like this. Gå inte in, gå inte in, gå inte in. Benny, backa! Men det står ju, you need to termite. Ja, men alltså det är redan aktiverat. Gubbjävel. 1 minut kvar, fan. Jag kan säga det att trådlös tangentbord och mus. Det är värdelöst. Där är en viss fördröjning. Dåliga batterier. Satan, här är ju öppna hissar och hojt de kan komma in igenom. Eld fortfarande. Finns det något annat sätt de kan komma in i det här byggnaden? Jag oroar mig lite för hissarna. Fan, jag är på väg att nysa också. Min flickvän håller på att skicka en massa roliga bilder. Nu jävlar jag med! Jaha, det är därför du dog. Du blir distraherad. Nej. Jag tradade en hostage mot dig. Mot? Mot Peje. Ah. Helvete vad vi behöver ammo här, eller? Det finns ammo här. Det visste jag inte man kunde göra. Det står överallt. Inte jag heller, men jag gjorde det. Det står att we need termite, men vi har inte det. Ja, men alltså det brinner redan där inne. Gå inte in. Det brinner inte alls. Vi måste göra den där. Det ligger ju en... Gå till den där tunnan och kolla om det står you need termite. Nej, men alltså det är... Jag har kört det här förut. Det är precis som det ska vara. Ja, men vi kan ju inte vänta här i en halvtimme. Varför den ska...
Nej, men alltså det tar typ 2 minuter eller någonting till. Men det är ingen feed på det hela. Det står ingenting. Åh, fan. Let the termite burn through the floor, står det när man trycker på tab. Och de låg i copymaskinen de också. Hjälp, kanske? Jag blir ju skjuten. Igen. Woo! Lite hjälp här, tack. Ja, men vad fan, jag försöker ju också. Så ja. Hjälp mig. Vem är du där? Vad fan, står polis? Är dig. Jävlar, det är ju FF, eller vad är det? Ja, jag... Nej, vad fan? Tanta för helvete, vad sysslar du med? Jag trycker ju på F för att hjälpa honom. Det är asmånga här. Low ammo, no ammo! Ja, men här är ju... Jag kan också slänga ut en väska. Kom en jävla skyddsväske, helvete, sak, jävel. Ska jag slänga min väska här vid volten då? Fan, jag blev träffad. Jävla helvetes skit också. Det hände ingenting. G. Fan! Det är ställe. Hjälp mig här, Magnus. Japp. Sorry. Jag kom åt fram. Det här går skit. Fan. Nej, men fan, man laddar om ofta. Nu då. Nu lade de rök här så. No ammo. Fan, jag har... Men jag har lagt, jag men har lagt. Men det ligger för fan här, vad fan. Jag har lagt här bak. Fan, jag har ingen skott eller någonting. Jag har ju lagt. Vad fan. Lyssna inte. Jag har ju lagt utanför termite-saken, nu, så är nu kan vi gå ner här och ta pengar. Fan, jag har ju inget skott eller någonting. Då tar man pengar. Nej, helvete, Peter. Ta från den jävla bagsen där uppe. Jag försöker. Jag försöker. Vi skjuter den här jävla tiden. Har jag tagit pengar nu? Nu måste ta alla pengar. Peter som spelar mest här och förlorar. Ja. Nej, jag har faktiskt inte dött. Har ni gått ner eller? Ja, vi håller på att fylla väskorna. Fan då! Han får inga pengar. Ja, låt alla skjuta på mig istället. Gör det. Och nu är repetition level 7. Åh, jävla. Jag tar de här små högarna så länge. Jag har också pengar. Hej, var ni? Okej, vad ska vi göra nu? Jag är ut. Vi har pengar, nu måste vi dra. Ta varsin sida. Woho! Stor gubbe där, akta honom. Ja, jag såg det. Nej, det var en sån glitchig, han sprang i luften ovanför mig. Jag bara springer allt jag kan. Fan! Ja, vad ska jag nu? Jag är ute. Men vi ska inte dit. Nej, vad fan! Nej! Det sa du ju, vi ska ut nu, sa du. Det finns en annan väg. Fan. Fan, jag behöver hjälp. Jävla helvete. Magnus, vi är för fan ute. Det går bra överallt. Jag får göra det här själv. Så typiskt. Fan, hur långt har ni kommit? Vem är det som skjuter på mig? Fan, ni är. Var är ni? Fan. Jag är död. Fan. Jag har ingen ammo. I'm dead. Vi ska ut igen genom lobbyn så jag rusar allt vad jag kan och bara yes, jag kommer att klara det. Jag vet inte dit vi skulle. Du, vi är ute än. Nej, jag sprang ut. Ja. Detta är fan andra gången. Vänta, det är en hostage här uppe. Du kan byta honom ut mig. Han är inne till vänster då, Benny. Jag kan inte. Det är asmånga. Ja, jag såg det. Det är synd. Vad fan, jag fick reputation 3 fast jag är död. Ja, det är bra. Jaha. Jag var helt överlycklig. Jag trodde jag hade klarat det. Ja, man, det var så jättemycket fabrik. Vad hade du då? Vi är på god väg.
Jag följer Benny. Jag vet inte om man hittar mellan er. Jävlar vad han springer för en gångs skull. Är du också död? Ja. Åh, akta, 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 akta. Alla skjuter ju på mig för helvete. Ni springer ju bara er iväg. Haha, jag vann! Grattis Benny, grattis! Reputation 7! Reputation 8! Reputation 3! Ja, trip mine har jag nu. Kolla, crew statistiskt Benny. Benny, Benny! Jävla jävlar. Alltså, most det är fan... alltså den som hamnar mest. Hade jag vetat vart vi skulle springa så Du sprang åt helt fel håll. Jag tänkte det vibe dig, men du liksom krylla av polisen. Jag såg det. Ja, men det var inte så, jag såg inte så många när jag kom ut, men sen kom då. Spanade väl då. Ja, nej, men det var väl allt från oss. Så att, jag tackar för mig och... Tack och hej, leverpastej. Tjena mitt bena. Alla känner sig.